Nej men nej på dig! Nu tänkte jag vi skulle ta och eh, leka lite grann med den här bilen som vi har i Standard Assets i Unity. Du kan eh, också hitta bilen bland eh, mina Unity-assets som du säkerligen har laddat ner någon gång under kursen. Jag vill använda partikelsystemet lite grann. Jag vill på min bil lägga en liten, vad som man kallar det, afterburner effekt på bilen helt enkelt. Så när vi gasar något alldeles vansinnigt, när vi trycker på någon räserknapp på tangentbordet så ska vi ha en partikeleffekt som ser ut som en afterburner efter bilen. Tänkte vi kan väl kika på hur vi kan göra en sån där grej. Kan se vad vi har än så länge. Vi har den här lilla banan och den lilla bilen som kör runt här på banan på det där sättet. Jag vill ha en afterburner helt enkelt på den där bilen. Och eh, afterburnern det blir ju ett, eh, ett sånt här, vad heter det? Partikelsystem. Så jag gör mig ett nytt partikelsystem. Vi kan placera partikelsystemet i mittpunkten till att börja med. Något sånt här kan flytta den så att jag ser lite grann. och Nu har jag ju ändrat rotationen på det här så den vill väl peka minus 90 grader så den går uppåt helt enkelt. Sådär, här har vi en partikeleffekt och den där partikeleffekten tänkte jag vi skulle greja med lite grann så att det här ser ut lite mer som en afterburner. Jag går in och modifierar det här lite grann. Duration en sekund kan väl den där hålla på. Och sen så vill jag att den ska ha en starttid som är lite kortare. Säg start Lifetime är ganska litet, 0,3. Så det vi håller på med nu är att vi helt enkelt tar och fixar i ordning hur det här ska funka. Start speed, ja jag vill ju att de ska sticka snabbt ur bilen. Än så länge så kan det vara svårt kanske att ana att det här blir en en effekt som kan vara kul att ha. Storleken på de här partiklarna, ja det tänkte jag faktiskt att istället för att sätta en fast storlek så tänkte jag slumpa ett val mellan en och en halv och två så vi får lite annorlunda. Calling mod vill jag ändra till pause and Catch Up också förresten. Emission vill jag ha också såklart. Vi kan dra och dra upp den här emission så att vi drar upp den till kanske 80 någonstans där. Och sen så är jag lite missnöjd med färgen på den här. Det blåser bra så gör det men jag vill ha lite annan färg på den här. Color over lifetime finns det någonting trevligt som heter och med color over lifetime så kan jag bestämma hur jag vill att färgen ska liksom ändras under tiden som den här effekten håller på. Vi kan väl säga som så att det som vi har ner till är färgen och det som är upp till är alfan. Om jag vill lägga till fler prickar så är det bara att klicka här. Vi kan väl börja med att det ska vara vitt i alla fall och sen ganska tidigt in så vill jag lägga till en prick. Då vill jag att den ska vara åt det gula hållet på den där. Något sånt där ganska tidigt så vill jag att den ska vara gul. Och Alldeles efter gul då får den gå till orangea hållet. Och någon rejäl orange något sånt där. Kraftigt orange. Eh, sen så kan vi väl ha lite senare här. Vad ska vi säga? Lite åt det lila hållet. Vi följer nästan eh, färgskalan här så lite åt det lila hållet får bli där. Eh, slutfärgen, dra till med eh, ljusblå något sånt där. Kommer antagligen inte att hinna se den här slutfärgen, men det kan vara kul att den är där i alla fall. Alpha kanalen. den får börja på noll. så vi har ingen alfa till att börja med. Sen, eh, vad ska vi säga, ganska någonstans här så kan vi väl dra upp alfanivån till Någonting lite halv, m, halvmysigt i alla fall. Och sen kan vi sluta med att ha ingen alfa så ser vi bara det ser ut som lite rök helt enkelt som vi har där. Något sånt. Storlek över Lifetime också en sån här grej som vi kan ändra på. Vi har ju satt det en färg över Lifetime och nu vill jag ändra på lite Size over Lifetime också. Så vi bokar i att vi vill använda Size over Lifetime och drar upp den här kurv-editorn. Som det är nu så är den nu satt på att ha en Minimal storlek till att börja med och sen ska den linjärt gå upp för att vara maximal stor. Jag vill ha lite tvärtom. Så att de ska vara stora till att börja med och sen minska. Kan dra ner den här lite grann. Det behöver inte vara så himla stort till att börja med. Kan avsluta lite så där också. Något sånt där. Då. Det var size over lifetime det. Den viktiga saken gör vi i renderingen. I så väljer jag vad jag vill ha för material på den här. Jag vill ha ett lite annat material. Så för att göra det så går jag in under Material, Create Material. Jag kan väl kalla det här nya materialet för Smoke. Och som Shader på det här så väljer jag återigen Particles Additive och den finns under Mobile. Så vad vill jag ha för textur som jag börjar med? Vi kan väl ta den här Default Particle. Den finns ju även i det här fallet. Default Particle, där har vi den. Så på det sättet så vill jag skjuta iväg eh, sådana partiklar som jag har där, Default Partikeln. Och jag vill använda den där Shaden för det. Så om vi återvänder till vårt partikelsystem så kan vi då se hur det ser ut. Det är lite svårt att se hur det ser ut i och med att det är så pass liten opacitet på saker och ting. Eh, shape förresten, den där konen vill jag nog minska. Dels vill jag minska radien en hel del och sen så vill jag ha Lite smalare rör som det går ut i också. Jag kan se en liten förhandsgranskning på de blåa sträckorna här på ungefär hur det kan tänkas se ut. Sådär, låt oss säga att vi är nöjda där. Man kan hålla på naturligtvis så kan man hålla på jättelänge med partikeleffekter. och eh, Ju längre man pillrar med det och ju bättre värde man har desto bättre och desto snyggare och mer korrekt brukar det oftast bli. Men eh, jag tycker vi nöjer oss där, kanske dra upp lite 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 grann på Lite grann på radien där och en vinkel på 5 grader. Något sånt här kan det vara. Okej, okay, okay. här har vi en partikeleffekt. Jag vill nu ta och rotera den här partikeleffekten så att den skjuter bakåt istället. Så jag tar och trycker på min roterare och ser att ungefär minus 180 grader är det jag vill skjuta mina partiklar i. Så jag matar in minus 180 grader på den här partikeln och där har vi den. Så nu har vi gjort en afterburner. Om vi tittar på bilen så är det ju två avgasrör på bilen så jag tar och duplicerar mitt partikelsystem. Jag kallar det för en AB ett exempelvis och så tar vi och duplicerar det genom att trycka Ctrl-D. Och så döper jag om det andra till AB2. Sen vill jag ju ha en partikeleffekt och den vill jag då lägga på bilen så jag tar och skapar en ny Empty. Kallar den här nya emptyn för Afterburner. Börjar med att centrera den här så att den är på rätt ställe. Nu vill jag placera den så att den verkar komma ur avgasrören här. Jag titta tittar på min bil ovanifrån och eh, tar och siktar lite här. Så vårt partikeleffekt någonstans där kan väl vara kanske bakänden på bilen. Och eh, mina två afterburners gör jag som barn till min afterburner. Så jag har en, en, tom, en tom där och så har vi då afterburner 1 och afterburner 2. Var i hela världen håller de här hus nu? Vi får nu ta och stoppa det där och titta. Jaha, mina partikeleffekter är långt där borta. Det ska de ju inte vara. Jag tar och drar ut dem igen. Sorry! Jag tar min partikeleffekt och sätter den i nollpunkten till att börja med. Så att jag har koll på var de är. Och sedan nu kan vi ta den här och sätta den i nollpunkten. Och nu är alla på plats noll. Nu kan vi dra dem som barn under Afterburner-föräldern. Så Afterburner-föräldern har sin mittpunkt mitt i bilen. Mina effekter å andra sidan, de vill jag ha lite längre bak här. Någonstans där och lite grann åt sidan på den ena. Och den andra, samma på den. Lite längre bak och lite åt sidan. Så, vi kan väl ta och kika på bilen från sidan och eh, kolla hur det här stämmer. Min afterburner vill jag nog lyfta upp lite grann för att eh, de ska träffa avgasrören här. Jag skulle kunna kika in lite noggrannare på bilen för att få den exakt på rätt ställe. Men eh, någonting sånt där, lite hastigt och lustigt. Om vi playar nu så bör det inte hända så hemskt mycket. Här ser jag i alla fall varifrån effekterna kommer ut. De var lite småmesiga och de landade inte på helt rätt ställe heller tycker jag. Kan snygga till dem lite grann. Den afterburnern drar vi in lite, den andra drar vi också in lite. Något sånt där får bli ganska okej okay, i alla fall. Nu vill jag då kanske starta mina afterburners och för att göra det på min spelare, på min car, så lägger jag till en komponent som jag kallar för Player Controller. Trycker på OK-knappen OK för att skapa en Player Controller. Jag har fått skriptet, det ligger troligen i assets-mappen. Jag flyttar in den bland mina andra skript och editerar skriptet. Så, vad vill jag nu ska hända i det här skriptet? till att börja med så måste jag göra en referens till min Afterburner, så jag säger Public Game Object och Afterburner kallar vi den där. Så det är inte så mycket krångligt som ska göras i den här. Jag behöver bara ta tag i min Afterburner. Vi tar och skriver lite kod för det där. En Get Component eller Find With Tag skulle vi kunna ha. Jag säger Afterburner är lika med Game find With Tag. Find Object with Tag och taggen jag letar efter är vi kan väl förkorta Afterburner till AB och sedan så kan vi väl börja med att inaktivera min Afterburner så jag säger afterburner.active Falls och det är precis de där vi kommer att greja med nu därför att i update-funktionen så jag vill använda update-funktionen för att starta och stänga av mina afterburners när man trycker på knappen R som i räser så ska den här partikeleffekten starta och när vi trycker och när vi liksom släpper R så ska den stänga av sig det fixar vi snart till jag säger if input if input.getkeydown Alltså jag väntar på att man trycker ner knappen. Om man trycker ner knappen. R ska det hända. Så det jag letar efter är keycode.r. Om man trycker inne r-knappen då vill jag starta igång den här. Så det jag säger är eh, Afterburner. Punkt Sätt Active och True på den där. Jag startar igång min Afterburner. True, så, <laughs> jobbigt att skriva idag. Så och liknande när vi släpper knappen, det vill säga If Input Get Key Up. Det är när vi har släppt knappen. Då vill jag sätta Active till False. Så på det där sättet mycket mer än så där är det faktiskt inte. Eh, vi definierar en afterburner och eh, när vi definierar först spelobjektet afterburner får vi inte glömma av att mappa upp den i Unity. Sedan i startfunktionen när man då har startat igång spelet så börjar vi med att inaktivera afterburnern och sedan i update-funktionen trycker man på knappen R Aktiverar vi vår Afterburner och släpper man knappen här då inaktiverar vi vår Afterburner. Strålande! Vi hoppar tillbaka till Unity. I vår bil har vi flera olika saker. Vi har en Player Controller bland annat och vi har en Afterburner. Det vi behöver göra är att ta våran Afterburner och dra till våran Afterburner. En sak till behöver vi göra. På våran Afterburner Så behöver vi tagga den här som kallade vi den för AB vill jag minnas. Så Taggen AB för att inaktivera och aktivera det hela och eh, i våran Player Controller så ser vi helt enkelt till att leta efter objekt som är taggade som just AB och det är de objekterna som vi startar och stänger av. Dags att spara vårt lilla projekt och köra igång det. Sändningens minuter här. Jag trycker på bokstaven R. Förlåt. Startade igång spelet igen. Så. Nu trycker vi på bokstaven R. Och jajamensan, där har vi våra afterburner effekter. De är ganska små, de syns knappt men de finns där. Så när jag trycker på R som i räser, då kommer det ut lite rök ur bilen. Och det är precis det där jag hade hoppats på mer eller mindre. Så nu har vi i alla fall en afterburner effekt på våran bil. Så där hoppas ni har fått en liten intro till vad partikelsystemet är och lite grann hur det funkar. För att göra bra partikelsystem så tar det tid helt enkelt. Man måste spendera avsevärt mer tid än vad jag gjorde i mina partikelsystem här med att snygga till värden och variabler och få saker att funka och se ut precis på det sätt man hade tänkt sig. Jag tackar för mig. Hej på sig!